Jag försöker sätta mig här en stund. Nu är jag inte i Gamla Uppsala, utan nu är jag i mina gamla jaktmark i Årsta. Jag var förbi och hälsade på hästarna och grisarna vid 4H. Jag vända lite så här, får vi se. Det är jättefin eftermiddag idag. Nu. Det är superfint här uppe. Här har varit grisen. Och här, där är en örtgård just nu. Kryddträdgård. Där låg det ett gammalt hus som kallas Berglundsgården. Och innan de rev det, det var liksom jämslaget och så här, men jag har en historia med det här, att innan de rev det här så, och jag och en polare här tidigt en morgon och sen så klättrade vi in igenom, de hade spika plankor och grejer vid fönstret, för att det var farligt alltså att gå in. Övervåningen hade lossnat. Halva övervåningen hängde liksom och gungade så här. Men självklart då så skulle vi in där och kolla och då långt, långt inne där på övervåningen så hittade min kompis Hockey, heter han. Hittade han någonting, det var alldeles jätteskitigt och svart och fan, ska jag släpa på det där? Så, jo, men det här är schysst. Och sen hittade han någon mer långt, långt ute. Liksom. Och då var det liksom så, han kröp ut liksom, längst ut där det gungar som mest. Liksom. Alltså, men snälla, passa för fan så det inte rasar. Och det kunde jag gjort. Alltså. Men det var ju spännande. Då. Och vi var inte barn kan jag säga, men ja, tyckte det var spännande. Sådär, och vuxna barn. Och lite röriga huvudet sådär. Och, men så kom jag hem i alla fall. Och det han hade plockat när han gjorde rent det, så var det en handgjord ljuslykta. En sån här gammal tomtlykta liksom, som är handgjord. Och med blåst glas, det är liksom, jag har den kvar faktiskt, och tyvärr så har jag slagit sönder, jag har en glasruta kvar, den har åkt i golvet, men det är alltså bubblor i glaset för att det är handblåst, och sen har jag en barnsko, för att tydligen så var det någon, om de var skomakare eller någonting, de som bodde där. Och jag tycker det är jättehäftigt. Och det låg precis här alltså. De har gjort det här på grunden. På det huset. Så att jag går ofta hit alltså. Och minns. Det är, jag tycker det är jättefint här uppe. Och jag var här, jag jobbade här. På 4H 94. När hade sån här ALU-anställning, så jag skulle få nya stämplingsdagar, och det var rörigt värre alltså. Det var i slutet på den, när jag hade varit där i ja, vad fan var det, 4 månader, var det full i stort sett hela tiden då. Och kanske inte så mycket på dagarna, men direkt när jag kom därifrån så fick vi för oss en jättefin idé, det här att åka till Portugal. Och det höll ju på att sluta med en katastrof. Och det var liksom härifrån, och sen då satt vi och kröka i Årstadungen och fick för oss liksom, nu åker vi. Shit, vad häftigt. Och det kunde ju ha blivit en häftig grej. Men jag hade ju inte räknat med att bli kvar och inte komma hem från Portugal utan pengar liksom. och
en kasse öl och en 75 Koskenkorv. Det var det jag hade och ingen biljett hem. Och av den anledningen så har inte jag vågat åkt utanför Sveriges gränser sen 94. Men det var då. Jag kan bli trött på mig själv och lika vara på möte och liksom lever i det som har varit eller minnen och skit. Men jag är så snurrig. Liksom, så, men jag försöker jobba på det. Liksom, för att jag ska hitta på nya saker. Liksom, och kanske nu 2020 liksom, så kanske jag kan bli... Ja, häftiga saker. Jag hoppas det. Och det visar sig. För det är bara... Första dagen höll jag på att säga. Nej, det är andra dagen. På det här året. Så... Och jag har varit nere på möte och nu då så... Det blåser som bara den. Alltså, det ska bli storm. Så... Men här var det lä. Det var jätteskönt här. Så därför satt jag mig nere. Ja, det är synd att jag inte tog fram det. De stora grisarna, de var sällskapssjuka. Alltså. Så det var kul alltså, att stå och prata med dem lite grann. Jag fick inget bra svar där. Det. Och sen var de inte intresserade. Liksom, har man inga äpple eller någonting, liksom, man får inte ge dem heller. Alltså. Då är de inte intresserade. Och hästarna... De är nyfikna, men de kommer inte fram. Alltså. Och sen började jag fundera på det här. Det var ungefär som jag vaknade upp igår. Eller, jag tror att det var när jag hade suttit och spelat in igår. Och sen så, när jag skulle gå och lägga mig så tittade jag i spegeln. Men hur fan ser jag ut? Ungefär som jag vaknade. Från någon koma eller någonting. Nej, men vad fan, nu är jag verkligen en skogsola liksom, och står långt jävla hår och så här, men det värmer gott. För jag, värsta är liksom, tar jag bort det här liksom, både skägg och hår och allting så, då ska du se att det blir 25-30 minus liksom, och då kommer jag gråta liksom. Så, men ja, men det åker nog snart alltså, det här, och lika hår liksom, och om det blir för enklare på sommaren då. Jag får se det. Det visar sig. Men nu är jag här i alla fall. Ska fortsätta gå. Folk funderar med vad fan sitter han och pratar med. Men det är väl min sak. Hej så länge.